Vi rycker av täcket. Varsågoda. Det är ju en i grunden en Audi A6 Avant. E-tron som symboliserar alla våra rena elbilar. Är så ovanligt som nu en kombi. Till skillnad från rätt många SUVar som vi har sett tidigare. Och du sa 95% är den i stort sett klar. Det är så här den kommer se ut. Kommer vi ha några handtag i huvud taget? Ja, det ska jag nu räkna med. Det är kanske de några procenten är handtagen, absolut. Håll i hatten så kan vi nu ta och dra av täcket. Och en liten applåd om ni inte har en telefon i handen. Så snyggt! Den här bilen lastar väldigt bra trots sin kupélinje. Det är 15 liter mindre lastutrymme än den vanliga enjacken som står där borta. Ja, alltså hela inredningen och hela bilen går i RS-anda. Och som exempel så har vi ju som standard på den här bilen Crystal Face, som är den här grillen som är upplyst. Ja. Och det är ju unikt för RS-modellen att den är som standard. Okej, grabbar, av med täcket! Ja, ge dem en applåd! Men det här är en liten uppdatering, va? Ja, den här är ju en bil som har 585 hästkrafter, 740 newtonmeter, stora 21-tums hjul och en toppfart på 260 km i timmen. Vi har ju testat den mot lite andra sportbilar som är kända sedan tidigare och den står sig riktigt, riktigt bra mot dem. Det som är roligt med den här är inte bara att den går i 260, man kan ju också dra 1800 kilo, så man kan vara ganska snabb när man är ute och kör med husvagnen. Alltså, 1800 kilo? Ja. Oh, okej. Okay. Bra. Nu är vi på gång. Kia Niro EV. Vi ska gå bege oss neråt allihopa, hörni. Då har vi E-Niro som är Sveriges mest sålda elbil. Och det rullar väl ungefär 12 000 E-Niro ute på vägarna idag, tror jag. Ja, den passar alla typer av köpare. Vi har väldigt mycket företag som köper den och vi har också väldigt mycket privatkunder som köper den. Underbart. Så grabbar, dra av det hela. En nyhet på Niro EV jämfört med E-Niro är ju vehicle to device. Och det är att man då kan dela med sig av elen i den här bilen. Är man ute och cyklar med sin elcykel så kan man alltså ladda den ute i skogen. Ah. Är man ute på en camping och trött på att grilla så kan man ta fram sin mikrovågsugn och köra lite billigt i mikron. What is this? It's like a flying ski or is it a monoski or where are we in this world? No, it's the first snow bikes 100% electric. Okay. So no noise. Yeah. Low maintenance. 42 kilometers speed. Only 87 kilos. So when you are using these snow bikes with deep snow, it's very, very, very easy and it's very fun. We have already 30 clients in Sweden. We don't think that we are in competition against the snowmobile. It's a different product for fun. It seems stupid, but here is the motors, and the motors, it's directly on the belt. Nu tog jag fransmannen här med sina moonbikes. Perfekt, tack! Om några minuter så träffas vi här i Polestar-monten. Jag är jätteglad och hälsar välkommen Maximilian Bisoni, Head of Design Polestar. Polestar 02. In terms of design, we're not taking design cues from Volvo, but this is the proof point, and Precept already did that as well, that Polestar has its completely unique design language. Design language itself, we're all about purity, we're about combining simplicity, combining art with technology. We're working on a project that we call Project Zero, which is aiming at 2030. It's about a completely carbon neutral car. I want to tell you about one more thing, which is the Polestar Companion. We included a cinematic drone into
the rear of the car. So it's parked, it's positioned here in this little garage. And this drone can be deployed while driving. So it comes out here on this track. It's magnetically attached. It lifts off while you're driving, and it can then record your drive in different modes, which you can then edit on your screen and share directly in social media with your friends and family.